Hej allihopa, här kommer en liten videohälsning ifrån ordföranden. Det är jag som är Therese Sivebo och jag har varit ordförande sedan 2012 när föreningen bildades. Jag tänkte att jag skulle säga några ord om vad som kommer hända framöver. En del av er vet att jag har gått igenom en separation förra året, så gick min son igenom en SDR-operation i USA. Och innan den så gjorde jag väldigt mycket research. Så att det blev inte så mycket för föreningsengagemang förra året kan man säga. Och det gjorde också att vi hade inte tagit ut några medlemsavgifter för förra året. Och dessutom så måste vi uppgradera vårt medlemshanteringssystem. Jag får lite frågor om hur man ska bli medlem i föreningen. Och tanken är att vi ska ha ett riktigt medlemsregister så att alla ni tusentals personer i våra Facebookgrupper faktiskt kan bli medlemmar i föreningen. Och jag har goda förhoppningar om att det kommer ordna sig nu under hösten. Jag har landat i både operation och separation. Och det har kommit in nytt blod i styrelsen som kommer se till att saker och ting blir av. Det vi ska göra nu, det är att hålla ett årsmöte som inte har blivit av på grund av min situation framför allt. Och då välja en ny styrelse. Efter det så kommer vi fördela posterna på ett års eller på ett möte för styrelsen. Och när det är färdigt, alla posterna är tilldelade, så kommer vi gå ut med att man kan bli medlem igen och då ha ett bättre medlemshanteringssystem. Och vi ska även uppdatera hemsidan så att det blir väldigt klart och tydligt med vad föreningen står för och hur man blir medlem och vad vi gör och hur vi tänker och sådär. Jag ser jättemycket fram emot att kunna lägga mera tid på föreningen och mindre tid på konflikter och att bara hålla huvudet ovanför vattenytan. Jag tror att det kommer bli jättespännande. Därför att den responsen som vi har fått under de här 2 åren, trots att vi egentligen bara har funnits i sociala medier, så är den jättepositiv. Och min känsla är att det verkligen behövs en svensk CP-förening för att upplysa folk om vad cerebral pares är. Vad det kan vara, vad det inte är. Framförallt få bort det här stigmat som råder kring en CP-skada. Och min vision är att föreningen ska välkomna alla. Det är alltså inte bara en föräldraförening. Utan tanken är att det ska vara alla som har någon typ av relation eller intresse av cerebral pares. Det kan vara ni som har CP-skador, vi som är föräldrar, anhöriga, vårdpersonal, allmänt intresserade, assistenter. Alla är välkomna i våra grupper. Och jag vill passa på att tacka för att ni är i de här grupperna. Därför att det är ovärderligt. Den kunskapen som ni utbyter mellan varandra. Det finns inga ord för hur glad jag blir när jag ser vilken nytta människor har av att kommunicera på det här viset. Oberoende av var man bor, vad man har för utbildning, vad man jobbar med. Det spelar ingen roll. Bakom datorn så är vi alla lika. Om man har en funktionsnedsättning eller inte. Det viktiga är det man står för. Den man är.
vad man tycker, vad man tänker. Det är jättekul att se. Och informationsutbyte, kunskapsutbyte över gränserna, det är någonting som jag brinner oerhört mycket för. Så tack för att ni är här. Och jag hoppas att ni vill vara kvar. Och så småningom bli riktiga medlemmar i föreningen. Så att vi kan bli en förening att verkligen räkna med. Tack.